Alright, what's up? Det här är Mac. Lyricist The Clicken, Tuffez The Fam. Ska vara här och rata lite bars på motherfucking Got The Slang. Hur känns det? Det känns bra, man. Jag är taggad, alltså. Jag är fett lite nervös, alltså. Lite nervös. Du har suttit och tittat på andra göra sin grej här. Det gjorde mig ännu mer nervös, alltså. Men har du lärt dig någonting? Tar du med dig något? Jag tror inte det, alltså. Jag lärde mig av Loket hur man ska kasta lapparna i alla fall. Det är bra. Ja. Attityd och pondus när man kastar dem. Kommer du klara att vara ärlig, då? Jo, men det är klart. Man ska vara ärlig. Jag kommer rata barsen 100% ärligt. Och också, jag är skitwack på att komma ihåg texter, alltså. Så jag kommer vara 100% honest, alltså. Mm. Hoppas folk inte like it. I'm sorry in advance. Men då hoppar vi in i matchen, tycker jag. Let's get it. All right. På dessa beats finns rätt med teknik, men ännu mera känsla. Kompis, ride with me som Nelly. Jag sitter fast som ett plåster. Fett Balin Benim kan fixa bass på ett kloster. All right, så first of all, jag vet vem det här är. Det här är min homeboy. Shout out to motherfucking G. Jag tänker inte säga vem det är först, för jag tänker rata. Men alltså, det är ändå så här, Nelly-referensen är ändå legendary. Sitter fast som ett plåster, fixar bass på ett kloster. Det är ändå som funny bars. Och jag vet också, du vet, att det här är, this is an old school type of rapper in the sense of hur han rhymar och hur han... och också jag hör hans delivery när jag läser de här barsen. Så jag tror för mig blir det en annan grej, men jag skulle ändå ge den här typ en trea. En stabil trea, för också för jag vet att han har fetare bars än det här. Men det är nog en stabil trea för att typ så här, just Nelly-referensen, fixa bass på ett kloster, it's a hard motherfucking thing. Men ja, får jag, ja, jag satt raten. Yeah. Det här är min homeboy Amir Mardassi, shoutouts to the motherfucking G. Igen, en trea. Jag tror han har fetare bars än det här. Men just, det är alltid glimten i ögat på hans beats. Och fan, det är svårt att fixa bass på ett kloster. Så jag ger honom den och sitter fast som ett kloster, Nelly-referensen, det är nice. Så stabil trea. Jag känner Loket och kastar ner den. Kör på nästa deal. Right. Tänker tillbaks när jag inte hade något att göra. Puffar varje dag med The Roots eller Roots Reggae i örat. Sutten fanns, men alltid punk. Från söndag till lördag, när jag var ingenting innan folk började smöra. Det är basic bars, men jag är också en basic bar man. Jag gillar när du är straight to the point. Det ska inte vara too complicated. Och jag gillar också när de... att han fick in, eller hon fick in den här The Roots reggae-grejen. Den är nice. Tror fan ändå, den är jävligt clean. Jag hade velat höra den och höra delivering på den här. Och höra flowet, liksom. Jag tror det hade gjort mycket. Men utan flow, bara rate bars. En trea, och The Roots och Roots reggae-grejen höjer upp den till den. Annars hade nog varit en 2,5, alltså. Men jag har ingen aning vem det är. Det lät som när du liksom läste den att du kunde plocka det för. Nej, jag vet inte vem det är, så no clue. En syndromedrappare. Skiss. Yes, det är Rickard Skiss. Det är Skiss. Shoutout till Skiss, jävla king, alltså. Botkyrka 1527. Nej, inte. Ja, men han är right up my alley in terms of bars, alltså. Det är också väldigt straightforward, right to the point, men också jävligt geared up. Jag gillar det. Saknas lite geared up things i den här, eller så här, sutten fanns, alltid punk. I get it. Men lite too simple för att få den där fyran, liksom. Men en trea. Men han har ju inte så mycket att bevisa egentligen, rapmässigt. True. Jävligt true. Kastar den i alla fall, alla Loket. Alright, nästa. Kolla på mig när jag går hårt. De frågar mig på Insta när jag släpper nästa låt. Jag är hög som ett hus, men du vet jag ligger lågt. Försöker skapa drama, men tror det kan bli svårt. Shit, vad fan är det här? Alltså, är det svårt att skapa drama? Ja, är det svårt att skapa drama? Är det verkligen det? Bara lägga en post på Insta. Ja, lite så. Alltså, det är bara att tagga någon. Alltså. Men när jag går hårt... Jag gillar det straightforward, the basic shit. Också gillar att det är hårt, lågt, svårt, liksom straight to the point, sista rhymet sitter. Hög som ett hus, kan man ju alltid relatera till. Ligger lågt. Mm. Jag skulle nog ändå säga en två, för jag saknar lite the flavor i den här, alltså. För att den känns lite too straight to the point. Och jag känner igen den, jag vet inte vem det är, alltså. Men en 2,5, 2,5. Vad heter stora Ica? Stora Ica? Ja, den största Maxi, av Ica. Maxi, eller Maxi? Ica Maxi, ja. Är det Maxi? Ja! Är det Maxi?
Jag visste att det skulle fucking hända. Shoutout till min fucking boy Maxi. Han är en jävla geni, alltså musikaliskt geni. Insane på prodda, insane på flows. Det här är också sån här, jag tror att om jag hade hört den så hade det också varit sån här, shit, det här flowet med de här barsen. Och igen, feta bars, det är nice. Men igen, jag saknar lite. Jag gillar när det är straightforward, men jag saknar lite the complication. Det ska finnas någon till. Det ska i alla fall finnas, i de här fyra ska det alltid finnas en, två bars som du vet har någonting mer än bara sista ordet liksom. Men jag diggar ändå försöka, vad heter det, hög som ett hus, men du vet jag ligger lågt. Det är ändå en double game. Nej, men jag står nog fast vid den. Men han är en melodiker också. Han är en melodiker, mega melodiker och också insane beats. Och han gör så jävla mycket mer än bara skriver bars liksom. Men ja, sorry bro, I love you man. Men ja, det får bli vad det blir. Kommer få checka upp den där alltså. Right. Det är inte 1990 längre, även om det kanske tror det. För vi har rim som Rakim och LL Cool J. Men det de tror är att efter ett släpp ska man vara stor. Och nu när man är stor så vill gamla polare vara cool med mig. Inte 1990 längre, även om man kanske tror det. Först vi har rim som Rakim och LL Cool J. Men det de tror är att efter ett släpp ska man vara stor. Och nu när man är stor så vill gamla polare vara cool med mig. Jag tror det här är Freaky. Är det Freaky? Nej, det är Broder John. Nej, fan det är Freaky. Fuck! Vad hette han innan? Det är Hopdiggas grejen och de hette Broder John och Erik Friman. Nej. Precis, Friman. Friman, det är Friman, det är Friman. Den här, jag måste ändå säga att jag diggar ändå själva grejen med LL Cool J. Att han får in det och ändå får in ett nice, snyggt rim. Och också nu när jag hör nu hans flow och allting så den här får lätt en 4. Så det här är fan bra bars, alltså. Jag diggar den här som fan. Och jag minns första gången jag hörde den så var det sån här, fan vad tungt också. Men jag tror det kopplat till hela the aesthetics, the flow och allting kopplat. Och också det var lite så här första gången man hörde dem på den här solo type of thing-grejen som de körde. Men en 4 alltså. Shoutouts till Freaky, han gjorde det som många av oss velat göra. Och han gjorde det bra. Och ändå gjorde det independent, vilket många andra inte gjorde. Så shouts till The Crow också, shoutouts Random Bastards. Alright. Balansera på linjen som Sean och Linus. Oh, Linus på linjen. Jag har kollat sönder med Linus på linjen. Överfet. Balansera på linjen som Sean och Linus. Existensminimum, så ekonomin var alltid minus. DN som dustpapper, gangstrar som plastpapper, lekplats i rulltrappor med keffa rullpapper. Wow, shit! Det här var överfeta bars. Det här var överfeta bars. Jag har ingen aning vad fan det här är, men det här var riktigt feta bars. Jag älskar allt på det här. Balansera på linjen som Sean och Linus. Redan där, det är double meaning. Linus på linjen. Existensminimum, så ekonomin var alltid minus. Minus, nice bar. DN som dustpapper, fuck DN, jag kuksugare. Gangstrar som plastpapper, också fet bar. Lekplats i rulltrappor, redan där, ny bar. Eller ny rhyme, med keffa rullpapper. Feta bars. Det här är 5 för mig alltså. Det här är 5, utan ens höra vem det är, utan ens höra vilka det är. Det här är fan 5, det här är skitbra bars alltså. Jag diggar, eller för mig, det här är straight up, det här är right up my alley alltså. Och nej, jag diggar den här alltså. Vem är det? Du har ingen aning. Jag har no clue alltså. Och det är 5 av 5 på det här? 5 av 5, det här är det, fan, jag diggar den här som fan. Mixa Sutton. Latin Kings, Doggy Dogg lite. Doggy me fucking bro alltså. Doggy in his prime. Doggy in his prime. Det här är feta bars, jag diggar det här som fan alltså. Det här var riktigt feta bars. Också lite pinsamt att jag inte visste att det var Doggy, men nej. Mandems kommer inte alltid åt texterna. Han kan behöva lite kärlek här i bars. Ja, ey bro, det här var feta bars. Shoutouts Doggy alltså. Om folk har ratat det dåligt så här, redeem yourself mannen. Det var sista. Det var sista, det känns där i kroppen, kolla. Jag tycker du vet 2021 om du är MC och du inte klarar kritik, get the fuck out of the game man, get the fuck out. Vi är too many MCs här för att inte kunna liksom ge folk kritik och du vet ge folk skit när de ska få skit. It is what it is. Tack som fan. Tack själv brorsan.